Nu kan du gå. Ja, men jag tänkte du gå. Jag tänkte filma dig när du går. Ja, okej, men jag... Ja, jag går. Välkomna till min YouTube-kanal. Jag sitter i Halmstad med ett bekant ansikte. Äntligen får man ses in real life och efter corona och allt. Jag har fått skaka hand med en person på kanske 1,5 år första gången. Och det var Otto Ekevi här. Hur känns det? Privilegium. Jag blev lite förvånad över att du inte hade skakat hand med någon. Vad var den första på 2 år, sa du? 1,5 år, tror jag, för att det var ju en av de första sakerna man fick sluta med när coronan kom. Det var ju att skaka hand och sånt. I alla fall vad jag minns. Ja, men jag menar bara att jag tycker att de flesta nu har börjat kramas och skaka hand och pussas på kinder och sånt. Inte i mina kretsar. Nej, okej. Ja. Nej, men, det är väl lite olika där. Ja. Vissa är den här fist... hälsningen har börjat. Och det tycker jag är bra, vi har som alltid haft lite basilskräck. Det där med att ta någons hand så. Ja. Det är ju liksom, jag har alltid tänkt på det, det är verkligen liksom, man använder ju händerna till allt. Och så ska man då krama in i någon annan. Då tycker jag liksom, om man precis har tvättat händerna och så kommer någon ska hälsa. Då kan jag känna, om man hälsar på massa hälsningsträsk innan coronan också, så kan jag känna att jag vill gå och tvätta händerna, för då har jag massa. Vi kommer bli förkyld här. Så att det här med, den tycker jag är en bra utveckling, att man hälsar så. Hej, kul att... Innan gjorde man ju den också. Alltså, ja, men det gör man nu också. Det tycker jag är bra. Alltså, Jag gillar att skaka hand. Jag gillar att skaka hand också. Det är en kulturell grej som jag tycker är trevlig. Men jag tvättar händerna efteråt bara. Ja, som sagt, vi sitter i Halmstad här. Och jag har kört hit. Och jag är inte, det är inte som jag är otrevlig som jag sitter med min mobil. Jag har mina intervjufrågor här i, så att vi klarar av det, så att någon tycker att jag är odräglig. Nej, men typisk, det är 2020-tal. Typiskt moderna människor sitter och kollar i mobilen när man intervjuar. Så där sitter de flesta journalister nu idag. Det är så. Jag har anteckningsblock, jag tycker det är, men det är bara mer en estetisk sak. Ja. Men vi ska börja intervjun här, och du har ju en YouTube-kanal. Hur länge har du haft den? Lite mer än ett år. Mm. Började i samband med att presskonferensen lades ner. Palmemordet, ja. 10 juni förra året, ja. Palmemordet, ja. Palmeutredningen lades ner. Och jag hade ju ett stort intresse flera år innan dess. Men då fick jag en anledning och det blev aktuellt. Mm. Ett aktuellt ämne. Och ja, så gjorde jag en intervju med Gunnar Wall för att... och spelade in med en sån här diktafon för att sedan skriva ner det till en artikel, och så blir inte den av. Mm. Och då la jag upp ljudinspelningen på min YouTube och då var det uppskattat att höra. Det var ju bara ljudet då, men att höra folks röster, inte bara det är ju, ja, så då kom jag på att herregud, jag kan göra så istället då. Mm. Att jag spelar in intervjuerna istället för att skriva artiklar. Ja, så blev det ju bra respons. Men du är utbildad journalist ju. Hur visste du att det var journalistik du ville jobba med? När insåg du det och hur visste du det? Det är en sån här grej som jag inte har förstått att jag hela tiden har velat bli. Utan att jag har inte riktigt förstått det, men alla vägar har ledit dit ändå. Jag utbildade mig ju ganska nyligen. Det var ju, jag tog examen 2019 och jag var ju, vad var jag då? 31, nu är jag 33. Herregud, det är två år sedan då. Mm. Lite mer. Men så tänkte jag, för jag visste inte riktigt vad jag skulle utbilda mig till, så jag drog ut på det. Så jag jobbat och rest runt utomlands och så här, kört den där eviga ungdomen. Och sen när jag närmade mig 30, när jag var 29, så tänkte jag, nu känns det att jag vill ha en utbildning och rikta in mig på något. Alltså, var det det som låg närmast. Jag minns precis som när jag var 8, 9, 10 år att jag gjorde egna såna här sketcher där jag lekte journalist, och jag hade min egna Otto-show i min källare. Där jag intervjuade både riktiga vänner och, men även så här påhittade. Det var kul att ha kvar, jag vet inte om det finns, men på liksom så här vi. Jag har alltid velat bli författare och skriva och sådär, och berättandet har legat nära till hans. Det var egentligen Bob Dylan som fick mig in på det här författare. Alltså att texterna liksom, hur mycket
berättandet. Liksom. Det var ett långt svar. Ja. Ja, men det blir kortare intervju när det är långa så. Nej, men... ja, jag tänkte... arbetsmarknaden för journalister, vad kan du säga om den? Har du några iakttagelser eller läser du på? Kan du berätta något om det? Den är ju väldigt svår och det visste jag ju innan jag utbildade mig. Och det hade den varit i många år innan jag bestämde mig för att utbilda mig. Det finns fler journalister än vad det finns journalistiska uppdrag. Det är journalistkollegor säger och sa innan jag utbildade mig till det. Jag hade vänner som utbildade sig till journalist många år innan mig som sa att de ångrade sig när de var nästan klara med utbildningen för att det finns inga jobb. Att få en anställning på någon form av tidning eller som en dröm som är liksom utopi. Mm. Så att det handlar om korta vikariat, om man får ett kortare sommarvikariat på någon lokaltidning eller på någon kvällstidning och sen frilansa. Det är den verkligheten man får. Har den utvecklingen hamnat där sen långt tillbaka eller fanns det fasta anställningar i större utsträckning? Jag tror att det är i samband med digitaliseringen och internet. Och tidningarna har ju långsamt dött ut. Då har ju papperstidningarna är ju att de finns kvar idag. Upplagorna är ju jättesmå, men att de finns kvar idag, det är ju för de som antingen inte är på internet eller som gör det av rent alltså myshetsfaktor själv, att man kanske köper Expressen, Aftonbladet eller Svenska Dagbladet på en lördag för att, så, äldre människor som inte har internet och eller folk som gör det bara gammal ungefär som du vill läsa med en bok på hålla i en och läsa den på datorskärmen. Och sen så har du ju då alternativa medier. Du har ju YouTube, du har ju bloggar som faktiskt har nog gått om tidningsläsandet. Mm. Att det är fler som kollar kanske nyheter på YouTube och andra forum än vad som kollar på kvällsnyheterna, liksom TV4-nyheterna eller Rapport. Men, det kommer nog gå om där ännu mer. Det som kallas gammelmedia, är det fortfarande större än alternativ media på internet? Man skulle bunta ihop dem lite grovt. Liksom så här. Gammal media, det som sänds på tv och sen alternativ media, bara det som finns på internet. Hur ser liksom fördelningen ut? Det är säkert åldersfördelat också. Ja. Men... tyvärr har jag inte... Hade jag varit beredd på frågan så hade jag kanske kunnat kolla upp det. Men det vet jag faktiskt inte, så jag kan bara gissa. Ja. Men alltså, det beror väl på hur man räknar på det. Men det är ju yngre generationen... Men de hänger ju, det finns så många alternativ till det valet. Innan kollade vi fick ju bara nyheterna på tv. Vissa fasta tider på kvällen eller på dagen. Och sen morgontidningen. Sen var det ju ingenting däremellan. Nu läser man ju, man går in när man har tid och man kollar på... Det översvämmas ju med, det finns så mycket så att folk hämtar sin information på olika platser, inte bara på en. Läste du Dagens Nyheter så fick du all information där. Läste du Aftonbladet eller läste du någon lokalmorgontidning så fick du all information där. Nu har du ju... Ja, så att det... Man brukar säga... Det gör ju att liksom... det är inte sådär... Om du är journalist så jobbar du på SVT eller på Svenska Dagbladet eller Dagens Nyheter. Det finns så många olika sätt. Du kan vara, som jag blev kallad av en SVT-intervju, YouTube-journalist, skrev de. De hittade på det, YouTube-journalisten. Det låter ju bra, jag är YouTube-journalist. Så att det fanns ingen YouTube-journalist-begrepp för några år sedan. Så att det... Ja. Men nu glömde jag bort den frågan. Nej, jag svarade nog inte riktigt på den. Nej, men jag tänkte jag glömde bort, jag höll på av. Jag bara spann iväg. Ja, men det är inte fel. Jag ska se mina frågor här. Vi pratade om arbetsmarknaden, det var det vi gjorde. Tänkte fråga dig, hur tycker du att journalister i Sverige sköter sitt uppdrag att granska makten? Det är också en sån här väldigt stor generell fråga. Jag vet inte om du har tänkt på den. Ja, det är klart jag har. Det är en bra fråga. Då får du spinna vidare en gång till. Ja, men kul. Det är därför de finns till, journalister. Den tredje statsmakten heter i Sverige. I USA kallar de den fjärde statsmakten. Ja, alltså vi har ju myndighet, så har vi... Som myndighet och så har vi politiker som
utför liksom lagar eller kontrollerar samhället och håller koll på systemet och så och därför måste det och så måste det finnas någon som granskar politikerna eller de myndigheterna. Mm. Och det är det som är journalisternas jobb, för att liksom kunna vara den här kejsarens nya kläderpojken som pekar och säger att kejsaren är naken liksom, men ingen annan vågar säga det eller så. Hur sköter de sig idag, tycker du? Om vi säger generellt så att SVT, TV4 och allt vad kanalerna heter. Det finns ju bra journalistik, men jag tror just med att eftersom att tidningarna nu står på, alltså är ju ekonomisk kris. Man lever ju, kvällstidningarna, de lever ju bara på annonsintäkter i princip och viss pressstöd. Alltså, som jag förstått det. Och färre och färre personer får göra mer och mer saker. Man pratar om multijournalistik. Att man, som när jag utbildade mig innan, några år tidigare, så kunde man välja inriktning. Du kan bli tv-journalist, du kan bli radiojournalist eller tidningsjournalist. Nu har du inget val längre, utan du måste utbilda, du får utbilda dig i allt. Därför att en journalist ska kunna göra allt. Mm. Lite som en sån här one man band som sitter och ska spela trummor och sjunga och spela tack. Den utvecklingen finns på många områden i samhället. Att man ska vara gångbar många områden. Och så, för att försöka få ett svar här på din fråga. Alltså, med att om man ska sköta, är du one man band, ska spela trummor och gitarr och så, du kanske blir lite bra på, kan lite av alla instrument, men du kan ju inte bli världens bästa. Du kan inte få spela solo på gitarren och sen ha trumsolo samtidigt. Så jag tror att när man idag ska göra så mycket själv, man ska filma själv, man ska gräva själv, man ska skriva artikeln själv, redigera själv, man ska göra rubrikerna själv, för fanns det rubriksätt och så vidare. Då har du mindre tid, då har du inte utrymme för att hinna granska eller gräva. Så att jag tror mycket av den media som vi ser idag, det är på ytan. Mm. Det är alltså om Folkhälsomyndigheten eller om politiker säger något, så återberättar man det som en spegel. Och det kallas ju, då är man reporter, att man bara liksom återberättar. Och det har ju sina poänger som journalistik ska finnas med. Men den här grävande journalistiken, Uppdrag granskning, såna program, har det, jag tycker det har blivit färre. Sådana uppdrag, samhällsprogram eller en redaktion som sitter ett år och gräver i någonting. Vi kollar på liksom vad heter det, som de här det här får du klippa bort. Jag kan inte klippa bort. Nej, okej, okay, men heter de Harvey Bernstein? vad heter de? Bernstein och Watergate-skandalen liksom, med Nixon där, vilket jobb de fick lägga ner liksom, officiella liv så här, för bara en story. Det, hur många scoop läser de per år liksom? Kan man säga att journalistiken har börjat närma sig liksom kommunikatörsrollen, mycket bra, lite? Ja, eller? Det var bra skrivet. Det borde ju bli så, om man börjar hamna på ytan mycket så blir det svårt att skilja en journalist från en kommunikatör. Helt rätt, mycket, mycket bra beskrivet. Där fick jag hjälp. Kommunikatörer har ju roller på stora företag och kommuner och sånt. Och många journalister går ju över till kommunikatörer för att det finns fler jobb. Okay. Och bättre betalt kanske, säkerligen. Och det fick vi lära oss redan på utbildningen, att många journalister blir kommunikatörer. Om det skiter sig med journalistiken så kan man ju alltid bli kommunikatör. Mm. Det finns en sån där, vissa journalister tycker att man har gått till the dark side då. Man har varit Jedi och så kommer till the dark side. Det är lite så för mig också. Det blir som att jobba med reklam. För kommunikatörer, de är ju reklam. De är ju inte presstalesperson för ett företag. Mm. Och då är man ju inte journalist. Så det är viktigt att skilja på kommunikatör. Men samtidigt, en reporter ska ju ställa kritiska frågor. Men en viktig del i en reporters jobb, det är ju att vara en spegel. Att du säger något och så återberättar man det som sagt. Men sen så måste det finnas utrymme för kritiska frågor. Och där tror jag har blivit lite sämre. Om jag tittar på gamla arkivprogram från 90-tal eller 20 år tillbaka, så fascineras jag av hur många samhälls- och debattprogram. Är det någonting som jag saknar, såna här, den här läktaren du sitter på, som Opinion Live tror jag hade innan, eller det hette ju alla möjliga namn. Man sitter på läktare och så är det programledare. Och sen så är det vanligt folk. Mm. Vem som helst. Hette det väl ett. Ja. Eller heter fortfarande kanske. Jag har letat massa olika
Och det funnits i olika program. Olika, ja, men ta bara så här Diskutabelt med Robert Aschberg, för att ta ett exempel. Eller ja, Svar direkt på 90-talet, så här, som var innan min tid, eller 80-talet kanske. Där vanligt folk, utan att man har förbestämt vem som ska säga vad, bara får skapa rakt ut. Och det kan vara liksom, det kan vara en expert på någonting som är där av den anledningen. Sen kan det vara en vanlig person som bara tar över, som inte har någon kunskap alls. Men alla får utrymme och det är liksom förutsättningslöst. Idag, om du kollar på Opinion Live, de hade ju också läktare innan. Kollar du på idag, så är det ju Belinda Olsson. Och sen så är det två utvalda gäster. Och ingen läktare. Ingen som kan säga någonting som live, som inte som man inte kan kontrollera. Utan det är liksom två experter som får debattera i en minut, där Belinda Olsson står och avbryter och liksom, så det blir ändå ingenting sagt. Välregisserat, ja. Och det, så jag tycker, det förstår jag inte vad Opinion Live, Belinda Olsson och ni som jobbar med det programmet, varför har ni inte den här läktaren? Så att folk som kan liksom börja starta debatter, det kan bli riktigt sån här hetsig debatt som det blir i sån miljö. Varför ska det är så jäkla tråkigt? Det är så tråkigt idag. Fick ut med en massa sån här, men det bara kommer när du frågar. Men så jag tycker det blir tunnare och tråkigare. Tunnare och tråkigare har det blivit. Vad följer du för media? Vad följer du för media? Allt. Dagligdags eller på en veckobasis? Kan du nämna flera någon? Timmar om dagen, alla tidningar. Kvällstidningarna då, Aftonbladet, Expressen, Svenska Dagbladet, Dagens Nyheter, och sen amerikanska medier, engelska medier, internationella medier, debattprogram och YouTube-kanaler. Kan du nämna några bra YouTube-kanaler som du gillar? Om vad som helst liksom. Alltså, till exempel några stycken som jag har tittat på ett tag, som det är ett par, det heter The Anal, vänta, vad heter de nu, Behavioral Panel, fyra amerikansk, eller fyra engelsktalande beteendevetare och förhörsexperter så här, som läser av, och deras koncept är att det är fyra stycken och så tittar de på kända fall där någon kanske ljuger, eller man vet inte, de är helt förutsättningslösa, de ljuger inte, men man kanske kollar upp på en så här Amanda Knox beteende eller någon, säg att det finns någon Netflix-serie med någon true crime där det är någon kontrovers, man vet inte riktigt, är personen skyldig eller inte. Michael Pearson, det fanns massa, jag har sett alla de här, och så tittar de på de här kända intervjuerna och sen så utifrån det de ser så analyserar de med sin egna expertis då. Och detta är världens största, de är experter på det här området och på olika plan. Någon är beteendevetare, någon är förhörsledare, expert för polisen och så vidare. Det kan vara en grej. Och sen så, ja, sen kollar jag väl på, ja, det är svårt nu på rak arm, men det kan vara allt från någon ensam person som sitter solo och pratar, och eller till bara nyhetskanaler, etablerade nyhetskanaler. Och läser och, ja. Vad tror du om du skulle liksom sia i framtiden så här, utifrån hur utvecklingen inom journalistiken ser ut nu, vad tror du vi är om 5 eller 10 år? Vad ser vi mer av, vad ser vi mindre om, vad har hänt med journalistiken? Det är bara stora frågor då. Ja precis, det är så här, hoppas inte det framstår som att jag är den som har svar på såna här frågor, för det, jag verkligen. Men du är utbildad och jag tänker då, när man utbildar sig så funderar man mycket. Men jag är ingen sån, vet du, psychic, så jag kan inte se in i framtiden. Nej, det väntar man inte, utan det är inte därför du här. Jag är inte Alexander Bard. Nej. Som vilka gissar rätt för framtiden och i nyhetsspåren för 30 år sedan. Nej, men ja, enligt honom förresten. Vad händer med papperstidningarna, om vi tar mindre? Ja, men de är ju utdöda om 10 år. De finns, alltså om 10 år så är det sådär, du kan köpa dem på utvalda ställen. Ja, utvalda ställen. Du kan köpa dem på Pressbyrån kanske. För att det är en tradition. Mm. Liksom som ett museum nästan. Kalle Anka på julafton. Ja, well put. Jag borde ställa dig samma fråga. Jag vill också svara på de här frågorna. Och jag tycker de är frågor som jag ställer mig själv. Du är ju lite pionjär. Eller jag menar, du är ung och du är utbildad. Rättigt. Och du kanske inte faller in inom det gamla paradigmet. Du har inte en anställning på en tidning. Och du har jobbat på tidningar, men idag gör du inte det. Jag är framtiden. Jag ska. Ja, nej, men verkligen. Kanske så. Nej, men YouTube och liknande
medium, inte medium, medier. Medium, du går in på psychic där. YouTube-medium. Ja, nice. Precis. Nej, men liknande kanaler är ju nog framtiden mycket. Mm. Vi ser ju, och det är det här splittrande, splittringen i samhället. Man kan ju dra paralleller verkligen med USA och Sverige. Att liksom det, då är en sida som är två sidor liksom. Eller, och inte bara två sidor, utan det är också i de här två sidorna så är det en massa olika subkulturer. Liksom då, du kan ju vara bildad om en sak, men du har ingen aning om vad din värld, du lever i det, har din världsbild och uppfattning, och sen så vad det jag skulle säga innan det där, lever du i samma värld som någon annan som ser på sakerna helt, om du pratar med någon kanske någon ideolog, vänsterideolog som ser världen på det här sättet och ser att hela världen får falla samman och de problemen som står bakom och det ska lösas, de är helt andra än om du pratar med någon nyliberal eller någon sverigedemokrat så här, som ser att här, så här ser Sverige ut och det här är problemen. Alltså du har alltså, alla ser problemen, det finns ju det här, man pratar ibland om att människor lever i bubblor. Ja, men bubblor. Man kan säga så här, är det inte så att för då säger man nu lever alla i sina bubblor, men är det inte snarare tvärtom, tidigare levde alla i sina bubblor, för tidigare fanns det bara en stor bubbla, det var SVT, det var Aftonbladet, Expressen, och det fanns de här tidningar, 2, 3, 4 kanaler, det var ju bubblor, eller? Egentligen, en bubbla. Alla i en bubbla. En stor bubbla, ja. Men nu är det ju ingen som kanske lever i en bubbla, utan ja, alla lever i små bubblor. Eller så. Innan levde vi i en enda stor bubbla, där folk såg det som var inne i bubblan. På men man sätt. Visste inte att man levde i en bubbla. Nu vet ju folk att träffar jag dig så kanske vissa lever du i din egen bubbla och jag min egen. Om man vet det så finns det goda förutsättningar för att det ska gå åt rätt håll. Men nu kan man säga att vi lever, jag kommer på detta i studien, men nu, vi lever i den här stora bubblan nu också, men i den här stora bubblan så är vi i massa små bubblor. Mm. Alltså, tidigare var man i en stor bubbla. Ja, och även om du var i samma bubbla, du kunde ha lite olika uppfattningar, men det var ändå så här, jorden är rund liksom. Mm. Men nu är det ju, nu är det så här ser världen, du lever i Sverige och du ser, det är som att ha helt andra glasögon på dig. Folk lever exakt samma, på samma spelyta, men ser det med helt olika färger liksom. Helt så. Och det tycker jag är skrämmande, att man kan prata med en person ena dagen som är helt övertygad i liksom, hur världen ser ut och hur den ska lösas. Så pratar man med någon annan som sitter på samma plats, samma stol, och förklarar en värld som är på samma plats, men som ser helt annorlunda ut. Mm. Nu tänkte jag det finns ingen, vad ska man säga, ungefär som att vi är överens om att den här är, att det här är en diktafon. Mm. Och vi är överens om att det är Sony. Vi är överens om att ljudet blir lite sämre också när man pillar på mikrofonen. Jaha, den är på. Okej. Okay. Okej, okay, vi är överens om ljudet kommer nog. Ja, vi är överens om att den är vit och den är svart. Mm. Okej. Okay. Precis. Och så länge vi är överens om det, då har vi ju någonting vi kan utgå ifrån. Men om du påstår att den är svart och den här är vit. Mm. Då blir det plötsligt jäkligt svårt att mötas någonstans, eller att den här inte är gul. Mm. Nu finns det faktiskt folk som är färgblinda, så egentligen kanske färg var det. Och ljuset kanske är dåligt här nu. Men att det här är en mikrofon med ett på ett stativ. Mm. Om man vet om att det är det. Det är ett bord i alla fall. Mm. Det här är inte en gräsklippare. Mm. Ja, det är så där, det där goes without saying. Jag tänkte vi ska ta, jag tror runda av just denna delen av intervjun och så går vi in på nästa del.